Vi inleder en ny vecka här på Travmagasinet och på travnet.se med eh, dig och mig, Robertson i vanlig ordning. V86 ska jag avhandlas och det är Solvalla och grannlandet Norge och Bjärke som står för omgången denna onsdag. Eh, jag sa det till er innan vi började spela in här. Det här blir vårt 96 avsnitt. Vi börjar närma oss 100 avsnitt här nu på travnet.se och du och jag tillsammans har spelat in närmare 300 kanske, men det är det här vi räknar på. Så när vi har 100 avsnitt 100 jubileum här på travnet.se, då ska vi blåva och bjuda på en fin tävling och det är bara någon vecka bort där. Det är ju kanske närmar sig lagom till julhelgen. Det blir perfekt så alltså då. Ja. Kan, man vinna en, kan man kanske vinna ett tomteskägg eller en tomtemössa? Ja. Det, stod, eller det, det, är ju två, det är ju två tomtar som håller på i alla fall. <laughs> ja, så är, ja det, det kan man säga. Det är ju... Jag har börjat i alla fall för en egen del rannsaka mig själv här nu, för att jag känner mig... Jag, jag, läs, jag är så där som vi har sagt tidigare, man är... Man är halvrätt på liksom, man får inte stolpe in utan det är hela tiden stolpe ut, stolpe ut här nu på slutet. Men det har ju lärt mig här att så länge man gör jobbet så är det ett maraton vi springer och när helt plötsligt när det väl börjar trilla in lite stolpe in då, då tackar man att man gör det här jobbet som man gör och ja, ibland är det stolpe ut och ibland är det stolpe in och det är ju när det verkligen studsar lite emot så man måste liksom hålla i för att jag känner verkligen att det är liksom inte fel på analysen, alltså det har skillnad om man har fel på det liksom i varje lopp här och ibland är man rätt på det och ändå blir det fel och så vidare så att eh, jag, jag är liksom mer eller mindre ruggigt revanschsugen här inför de här magasinerna som spelar in i. för jag vill verkligen göra ett bra jobb och även om man känner att man gör bra jobb när det är stolpe ut så vill man liksom visa jag, jag är ju med i matchen här nu och det ska bli, bara bli stolpe in, vad känner du? Maraton. Man, <laughs> vi... man behöver aldrig bli orolig, det måste komma svackert. Annars, annars så, eh, som jag säger, då hade man suttit i Dubai som man hade satt det varje gång. Utan det är ett maraton. Ibland är det stolp ut, ibland är det stolpe in. Det är bara precis som du säger, det är bara att fortsätta göra jobbet, och så smäller det till igen. Ja, men hur, var, hur liksom... Det vore värre om man vore talanglös. Ja, men det är det jag menar. Att det är en svacka är liksom inte det jag fokuserar på. utan att Det som fokuserar mig är att man inte får betalt när man är rätt på det. Och du har snackat om några gånger. Det är det som ja. är det mer frustrerande än att vara att snett på det. För att Man känner att man gör det rätt, man sitter med badkaret och, och liksom analyserar i princip Ja, 85–90-procentiga analyser i vissa lopp, men ändå så blir det inte det här stolpin. Hur, hur tänker du då, Olofsson? Nej, Det gäller bara att gå vidare. Så då. Ja, det är bra. Varje dag är en ny dag i livets pussel. Ja, jag tänker vi har säkert många lyssnare så, som känner så igen nu ska sig. Vi här. Pussla. Nu ska vi pussla i Norge, till exempel. Det är, det, det är några bitar man kanske får slipa lite ja. på. Det. Jag tänker det är bra att lyfta för att många som sitter och tittar på oss liksom känner igen det här då liksom att man gör det jobb det spelar ingen roll om det är Ja det kan ju vara vad man än hittar på liksom att, att man liksom känner när man lägger ner sig att det ger betalt I längden Det är det man ska komma ihåg man ska vara ihärdig Gnugga på Tro på det man gör Och framförallt inte fuska i grunderna För det är där det ligger det är vi sitter här du och jag Robinson för att vi gör ett gediget jobb och när det väl blir stolpin då vet vi vad som händer. Hopp. Ja, då är det miljoner igen. Ja, eh, ja det är som sagt v 6 vi ska avhandla denna, i detta program. Vi pratar ju sällan så mycket dåtid, eh, för det gör andra poddar och det gör andra nyhetsmedier om det som har varit, utan vi blickar framåt och tittar då på Bjerkeomgången som börjar. Eh, Andelarna finns på Högkvarterets Det är där ni hittar allting. Vill ni läsa tips, analyser, nyheter och krönikor då är det travnet.se som gäller. Robertsson, du ska få lopp ett i bild här. Det är ju ett litet startfält, det är åtta hästar och Frode Hamre har... Vad blir det? 20 25 Ja, och han brukar ju vinna på bjärke med, så det är väl bra chans på tre där, men jag vill ändå nämna två andra. Jag vill nämna Ett genteltron Gick en tiotid sist bakom Diva Ek och gjorde det bra lite i halvt i undan Är startsnabb, kan få vinna hålet här. Då räknas den definitivt och roligt sträck med. Och så kan jag inte spela utan Sex ban då när jag bara har hennes lopp i stor-EM eh, i bakhuvudet. Det är klart högst kapacitet i henne. Hon har också tjänat klart mest här för det är ju öppet för storna, så Aj, Jag nämner ett jenteltron på grund av läget. Jag nämner sex bunny på grundkapacitet. Ja, vi inleder med att vara oense här för den enda jag tänkte nämna var tre Kanopus. Eh, eh, Frode Andres andra häst här. Jag tror att den sitter i ledningen Gentel. Eh, Genteltron som du tror, den sitter väl i rygg på ledaren. Ja. När det är få hästar med i loppet så brukar det sällan bli något tempo. Där dessutom, Froda Hamre har andra betrodd. Det är inte så att han kommer trycka upp tempot med Bunny. Och eh, för mig så ligger vägen öppen då för vidarehop att eh, leda det här från start till mål. Och eh, med Froda Hamre då med nummer 6 Bunny utvändigt och för liksom inte i ett lugnt och fint tempo så kommer den ju hålla där så att jag ser, har svårt att se hur Genteltron ska komma ut från rygg på ledaren och kunna utmana för Frode du duo här så att jag... Men, men vi är oense här och de tre sticker ju verkligen ut så det känns som att man får ett heltäckt lopp med tre sträck här men jag gillar ju inte den melodin men det kanske ändå får bli så i inledningen med tanke på att jag har svårt att se hur jag ska få det att vända i tankarna. Utan... Nej, jag har nog nästan tre som spets och slut. Jag tyckte bara den var lite tråkig. Det är ju ingen stundestjärna. men det kan bli så illa att den bara får köra som den vill i ledningen och ramla undan. Jag kan bli, alltså det, om man läser lopp, ja, har du någon, alltså, det känns som att det är favorit på det, eller vad känner du? Ja, nej, det är favorit på det tyvärr. Mm. Men jag känner ändå inte, jag tycker inte det är någon rolig spik, trean där. Jag, nej, jag är inte riktigt feeling ändå. Ja, vi får landa på tre streck här, vi tar helt ja. enkelt ett målarlopp. Vi får heltäckt på tre streck ja. och eh, så får vi bygga kupongen utifrån det helt enkelt med tanke på att vi var lite oense här. Vi hoppar till den andra avdelningen och eh, ja, vi har loppet framför oss nu. Det är Solvalla, det är 1640 meter. Solvalla, Korantsta, eh, vad heter den? Solvalla-serien heter den. Japp, Star Korant Solvalla-serie 1640 Auto. Och eh, alla tror att ett tar ledningen, men jag tror att två Kaja tar ledningen. Och då är inte den lätt att slå. Men vem har bäst form i fältet och gjort grunna, grymma lopp på slutet? Allra helst senast. Fyra Karadja. Pass på, nu måste det vara dags för den. Eh, bra, bra läge nu också. Eh, gick ju nån halv avslutning sist i ett stentufft lopp. och Det är en stentuff häst, detta med. så Blir det lite körning mellan ett och två som jag tror och jag tror ändå två kaja kan ta sig förbi till spets eh, då blir det lite överpaced då kommer Karadja in i fältet eller i loppet. Så jag säger två kaja fyra Karadja. Eh, ja, om, all, om alla tror att... Kaja, eller om du menar på att alla andra tror att nummer ett eh, tar sig till ledningen så sitter jag i din båt här med Kaja till ledning. Jag tror att man är snabbare. Ja. Jag tror till och med att fyra Karadja skulle kunna vara snabbast av allihopa från start. Eh, men att eh, Kaja och Magnus har ljus är den som hittar till ledningen. Eh, och är väl i den positionen så som du sa, då är det hästen att slå. Eh, Karadja, det roliga draget här då, det, men då måste man komma ner rygg på ledaren är väl känslan. Man kan ju inte göra jobbet ifrån, i dödens här och utmana Kaja i känslan. Eh, jag hade Kaja som ett potentiellt spikbud och eh, kunna gå på det här och ta lite ställning. Eh, men jag gillar verkligen Karadja också. Eh, ska man leta lite längre ner i procenten så måste det ju vara intressant här nu på heavily Set. Eh, Daniel Edéns häst här, Rika 11, kommer med två raka segrar. Nu gör man lite förändringar, det blir både Amerikansk vagn och barfota runt om. Skulle det bli som du sa, att eh, ett och två kör mot varandra och att eh, Petter Lundberg får iväg “Anytime is now” bättre än vad du och jag tror, då öppnar det ju upp sig och då är ju Heaverly Set ett givet streck. Eh, vi kommer ju gardera här då, som Jag bara tillbaka till dig. Är det någon ytterligare du vill ha med här i, i loppet? A1. <laughs> ja. ja men om, det, om den håller upp ledningen så är den hästen och slå helt plötsligt. Mm. Ja, jag har en kioskvältare med som jag har jagat några gånger nu och jag fattar, den är ju alltså utgångsläget är ju vad det är. Men öppnar de invändigt snabbt eh, då brukar det bli lite luckor där bakom och nummer åtta, Kapten nio, alltså den kan ju verkligen mycket när det fungerar. Nu blev det ju galopp senast, det blev fel liksom och eh, kolla på upphämtningen. Eh, det var gott om kraft kvar när sista galoppen kom. Håller man reda på benen eh, denna gången så tycker jag att... Alltså, det är ju kioskvältaren i loppet. Du brukar vara den som lyfter fram procentare så nu får jag ta, ta den flaggan istället och eh, plockar med åtta kapten Nemo som lyxstreck i loppet. Nu när vi garderar, eh, ska säga så att eh, den tar jag också med. Ja. Eh, och du har inte ändrat dig? Nej, jag, jag tycker åtta är intressant, kapten Emo. Ja, okay. jag, jag sitter här och funderar varför jag flaggar på Hunting Widow. Det, det måste jag nog, det var nog inte till detta loppet. Nu måste du nog rannsaka dig själv. Ja, det måste jag göra! <laughs> Vi hoppar till, till Bjerke, den tredje avdelningen. Nu är det fler hästar. Nu är det 13 som kommer till start Här i det här kallblåsloppet. Och nummer sju Bara Bare. Mattis är stor, stor favorit. Ja, du vet ju, jag brukar ju inte gilla kallblodsloppen analysera dem. Jag brukar komma fel på det och nu är det... Då, då lägger vi till en efterrätt med att det körs i Norge med nu så det är det ändå värre. Så jag får väl... Jag, jag säger sju och så överlåter jag till dig, kallblodskungen. Ja, tack. Jag säger bara som så här att bara Mattis Mattis, 80% procent. Alltså Det går inte det, nej, nej nej Det går det, bara det, inte Och det, jag det har det. ju en liten teori här och har gjort som sagt jobbet och får vi nu lite stolpe in här då eh, Järven junior Titta på tränande där eh, Och sen så tittar du på tränande på 10 Hemmeli bäst Och om jag då säger att Järven junior kommer sitta i ledningen då räknar jag med att Magnus T Gunnarsson inte släpper ner storfavoriten det första som händer utan man får låta Bara-Mattis trava lite utvändigt. Vilket i min då konspirationsbubbla skulle gynna eh, Heidis andra häst då, hemlig bäst Och kolla faktiskt det här! Den har ju varit tvåa två gånger på slutet här bakom Bara-Mattis och nu senast vanden den. Då var, slapp den möte Bara-Mattis och nu om det skulle bli lite, alltså procenten är ju helt skilda här så att jag vill i alla fall ha med nummer 10 Emelie som utmanar i loppet och sen även sträcka nummer 9 Vojjevilja, eh, två raka det är ändå någonting att gå på här eh, så att jag säger 9 och 10 de två helt klart mest intressanta vid sen fattar jag att bara, bara mattis har hög segerchans men 80% och jag har en annan spik, då blir det gardering. Frågan är bara hur många man ska ta. Och det kanske vi ska göra, att vi sparar lite sträck här eh, för att Jaha. fylla på så småningom. Men eh, vad känner du? kring Nej, min, men införing? det är ett sånt här spara och sen att man kan få någon sista info på något roligt sträck där. Mm. Så jag, tror det är, jag tror det är smartast, för det är ändå ett par dagar kvar. Ja, vi får hoppas på att eh, min koncentrationsteori ger resultat. Ja, här. men den, den, den borde kunna hålla. Eh, det, det hoppas vi. Ja. Jag tycker själv, jag ser som du, det känns inte alls 80 procent. Liksom, nej, så överlägsen så tror jag inte hästen är. Det är klart att den har jättebra chans, men ska det vara 80 procent, då vill jag nog att det ska heta Järvsöfrax. Ja, exakt. <laughs> exakt. Ja, vi studsar till den fjärde avdelningen. Tittar på äh, Oaks-revanschen här. Och, ja. Äh, ja, vad säger du kring det här loppet, Roberson? Ja, men här är vi ju just nu i ett sånt här lopp då, detta är ju Oaks-revanschen, detta är ju egentligen sista stora loppet för treåringarna i år. Och det är klart det, när det är 20 november så vore det kåkat om det fanns fler. Men ja, detta är ju lurigt. Det är ju nu man börjar prata att det varit lång säsong och grejer. Helt överlägsen om den fungerar, är såklart två Ready to run HC, men nu har det varit Dels en final när den gick så trött och eh, sist det var väl inte tjoho-intryck på den heller. Eh, däremot grundkapacitetsmässigt så är det ju hästen i loppet, helt klart. Men här kan hända grejer i slutet av säsongen. En jag verkligen vill nämna så fall är eh, 10 Unique Princess. Eh, den, har ju varit lite, den kan avsluta riktigt, riktigt fort om den får sitt lopp. Lite halvfast sist, kanske. Eh, hög grundkapacitet, biken på igen. Ja, 2,10. Mm. Om inte du har något annat? Alltså, nu är det så här. Nu har jag suttit ett slag i badkaret. Eh, jag har tagit till mig det som vi fick uppleva i helgen med British Crown i, eh, på Eskilstuna. Och jag tar till mig den här långa säsongen, jag har analyserat loppet eh, och frågan är då hur man ska hantera den här formen som, som är på de här hästarna med den här långa säsongen. Ja, det lägger jag lite åt sidan utan jag tittar på hur loppet kommer bli kört istället Ready to run HC till ledningen. Sen är det bara att titta igenom häst för häst här. Vem ska göra jobbet? Jag har ingen aning vem som kommer gå ut där, för det är ingen här som jag ser som skrämmer och vill göra jobbet utan alla vill ligga på rulle. Alla vill få det serverat. Det lärde vi oss också i British Crown, utan när de två häst, bästa hästarna kommer fram då vill ingen annan göra jobbet. Det kommer gå sjukligt sakta mitt i loppet och då spelar det nästan ingen roll hur, hur formen är på Reddit Run HC, för då kommer det bli som ett måndagsjobb för honom eh, i ledningen. Och eh, ja, Jag kommer att ta ställning, helt enkelt klicka på vetoknappen på Speak Reddit Run HC och eh, Ja, jag håller med om att formen är svårbedömd, men formen är svårbedömd på de flesta här. Och med tanke på då att jag tror att det kommer gå ruggigt sakta mitt i loppet. Då finns det ingen anledning för mig att eh, inte spika nummer två Ready to run HC. Det är ju Magnus A. Ljusets och Fredrik Valins nummer 11 som är det klart intressanta motbudet. Men då ska man ut i spåren och harva och göra en del jobb själv. Och när Reder Truyan på får bestämma i spets så, så rinner man undan i, i från ledningen, helt enkelt. Jag vet inte riktigt, det här är en ganska ovanlig... Så här brukar ju inte mina analyser låta när jag klickar på vetoknappen och spikar, så det ska bli spännande att se vad du, vad du säger kring, kring mina tankar. Att Nej, men jag, jag håller ju med om att det är klar första häst. Hon tävlar väl mot sig själv, både formmässigt och att den inte ska bli för het. Det det, är väl det. Den tävlar lite mot sig själv, att den tar spets och allting. Men det är det om den är lite ur form och blir lite för pigg och så blir det lite tunga ben sista hundra. Det är väl där risken är, men samtidigt så håller jag med dig. Om Det är ingen här i det här gänget som går fram och trycker halv första varvet precis. Nej, det känns bra med spiken på nummer två, Ready to run HC. förhoppas bara Anders Eriksson lyckas hålla. Hen är lugn från start. För ledningen är det inget snack om att man kommer till. Så att vi, vi vänder blad, helt enkelt, och hoppar till den femte avdelningen. Eh, och tittar på det här loppet. Här blir det stor favorit på nummer ett Patrick Parema som kapacitetsmässigt sticker ut, men som jag nu gör comeback efter ett års tävlingsformal. Ja, ja, jag har läst mycket om den, och alla fall de är ju jättenöjda och bla, bla, bla. Så, det måste ju sträckas, måste ni, på sin höga grundkapacitet. Men jag tycker ju... E, två, Travis, eh, vet jag. Jag har varit två några gånger för på Bjerko och Nu är det bara att runt om. Perfekt utgångsläge med andra spåret. Den spelar inte jag utan. Så ett och två är väl mina två hästar här, men det är här är öppet lopp. 1 och två. Ja, Patrick Palema blir stor storfavorit. innespåret är positivt. Formen svårbedömd. Fungerar den, håller ledningen, så är det hästen att slå. Travis, det blir ju liksom nästan första gången med amerikansk också dessutom med, tan med tanke på att det blev galopp senast då det var första gången yep. med amerikansk vagn. Så att det är klart spännande. Eh, med form i loppet, om man snackar att form slår klass, då borde High Performance vara en given segerkandidat här trots Bricka 11. vad eh, var det... grymt på på V75 sist Ja, precis. Och eh, nu kan nästa få revansch här. Jag tycker ju egentligen att det är 1 och 11 som höjer sig i loppet och skulle kunna låsa på dem. Antingen funkar Patrick Palema eller så vinner Hästen i bäst form, High Performance. Men så har du lyft en rolig skräll också i Travis, så vi kanske ska låsa på dem tre istället. Och ja, det någon. blir bra. Det blir bra. Då är jag nöjd. Så ja. Då får jag med min lilla Travis. Precis. Han det. har i alla fall en seger på 15 i Åsa. Ja. Mm. Men den blir ju lågt också, så det är det man får Ja, uppdramma. men den är, den är inte så dålig. Jag har sett den ett par lopp. Ja, vi har lyft. Tre hästar här och ja, det är ingen, inte genom hjärnforskning vi har kommit fram till, men vi tar skrällarna i andra lopp och nu är vi framme i den sjätte avdelningen. Spårtrappa, Solvalla och vad säger du här då Robinson? Det är ett väldigt uh, intressant lopp måste jag säga. Ja, ändå. det är... Omgångens roligaste lopp, mm. tycker jag. i alla fall. Men man får, jag lägger ett karbonpapper på din Ready to run HC-analys och så gör jag precis samma analys. att ́s no limit. spetsa, får bestämma en liten bit. Det är 12140 nu istället för 2640 som det var senast. Och Då gör det inget om man blir lite lite pigg. Detta är en häst som ändå kan gå 11,5 full väg. Vem ska ta ner han då? Nej, jag spikar 5. That's no limit. Hade det varit 1600 hade jag varit ändå tryggare i själen. Men, eh, jag tror jag tror han får bestämma, och eh, sen är han bara bäst. Jag är lite rädd för andra staten, imperatör, Am hos VD nu. Det är ju en jäkla skjutare till häst, men mm. nej. Det hade det varit 2, 6, då hade jag trott på Imperatören. Ja, den är ju spännande. måste Jag säga. Och ja, det... Nej, men jag tar ställning och spikar deras no limit. Jag tror det blir spetslut och den, den eh, håller undan. Mm. Du är ju inte orolig för att det är skor på hovarna? Nu. Nej. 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 Ja. Jag är bara orolig att han blir för het, men jag tror han klarar det på 2-1. Mm. Det var 2-6 sist. Hade det varit 2-1 sist hade han hållit undan. Ja, jag är väl inte, alltså grejen är så här, jag har det här som ett öppet och målar-lopp och Ja kan, det är sju hästar annars alltså. Att du tar ställning, det får man ju gilla för jag gillar ju att man tar ställning när det är öppna lopp så att det, där, där håller jag med Sen är det ju det här med skor på alla fyra eh, Imperaturam är intressant Brother Bill möter Enkla nu, jag vet vilka åtta eh, Sen är det en, jag har en kioskvältare så alltså, glöm nu om ni garderar Glöm nu inte, för jag har hört snacket tidigare från Petter Salmela på nummer 4, Domenius Sisu. Och nu är det Carl-Johan upp i vagnen. Det är första gången. Det är, jag tycker att det är en faktor som man ska ha med sig. Jag vet att Petter Salmela håller den här högt, hästen högt. Jag vet att det är tufft motstånd och allt vad det är, men det är 2% att... Eh, för den som garderar, glöm inte bort Domenius Sisu. Det är väl mitt eh, drag i loppet till skrä alltså, som skräll då. Sen är det Imperatur och There's No Limit. Men vi har klickat på knappen. Det är därför vi bygger det här systemet tillsammans. Annars hade det varit jag som har hållit monolog eller du som har hållit monolog om vi inte ja. fick ta... Nej, men There's No Limit vann ju vet 75 med skovel. Ja, nu är det så. Ja. ja. Vänta får jag se. Jag ljuger väl inte nu. Nej, den var på mantop. Ja, den vann. Mantor med skor runt om. Så det är inte helt kött. Nej, jag tror på... Det, här är livet. <laughs> det är inte helt kött, det är ändå <laughs> Det är inte helt kört! Det är Torskfrossan som det talar. Finns hopp. Det finns hopp! <laughs> ja, det finns hopp. Spikarna är alltså avklarade. Vi har skapat mycket utrymme i systemet. Vi kommer kunna fylla på det här. om inte Vi, vi har jäkligt bra läge nu inför Dagens Dubbel. Vi börjar med V86.7 och Bjerke, dagens dubbel ett. Och tittar på loppet här. Här blir nummer 5, Lippi, favorit. Det ska den väl kanske vara med, va? Ja, den, den... har ju gjort några starter i så regi och gjort bra. Två raka segrar på bra sätt, bra utgångsläge. Ja. Jag vill ha en eh, rolig från spot 2. Jag tyckte jag kollat lite lopparkiv. Den gick riktigt bra sist. Eh, Eh, kan öppna, kanske till och med körs i spets här och då, eh, då är den riktigt intressant. I want it all. Men annars så är väl lipp i hästen i fältet, det tycker jag ändå. Eh, ja... Två och fem. Två mm. på att den tar spets, fem på att det är bästa hästen. Men det är bara en liten treårig som ska ut mot äldre. här så eh, Det vet du att jag inte brukar gilla. Nej, men här måste du, med tanke på hur vi har lagt lappen och med tanke på hur vi spelar, så måste vi gardera Lippi. Och jag lägger in en brasklapp på att nummer fyra Börn kommer till ledningen och får rygg på ledan istället. Så att det, ja. det, det, det är min skräll eh, bakom nummer 5, Lippi. spelar jag inte utan nummer... Den har vi väl lyft x antal gånger, nu vann den senast, 12, King, Okej. Okay. Utgångsläget är ju vad det är, men eh, alltså vi är inne på att gardera här. Cadillac Star är given vid eh. Ja, Nu har vi nämnt... Alltså vi har två skrälla tre skrälla, tre roliga. båda tillbaka till dig. Är något lycksträck nu när vi ändå har råd Här att plocka med? Eh. Jag var ju, Mina två nästa var Åtta Cadillac Star och 12 King Okej, okay, så du nämnde dem. Så. Ah. Utan... Eh. Tre är, det nu med då det är ju 3 -3 är ett riktigt långskott, det är bara barfota runt om igen. Den har ju en viss fart i alla fall, Quantum Tile. Mm, du tar Quantum Tile och jag plockar mig ja. tio, eh, okay. som lycksträck Så att, eh, det blev sju streck här. Vi får jobba in skrällen i sjunde och sen bollar vi vidare till den åttonde avdelningen och titta på loppet här, Robertson Tillbaka ja. till Solvalla. Konrads Åke blir hårt betrodd. Ja. ja. Det kan ja. han väl få vara, men det är väl inte min första häst. Detta är ju i revanschen, så detta är ju treåringsloppet för Hingsta och valacker. Och eh, om vi pratar formkurvor så brukar vi prata om dem är neråt nu på hösten men det är verkligen inte neråt på Fighter Kronos nummer fem. Det är galna lopp den gör nu på slutet, allra helst på Jägers när den vann för tre stater med galopp och lite grejer. Och den här har ju e, e, reorden hållt högt hela tiden. Ja, ja, den inledde ju och 22,8 som åtta i mål och bara bromsade och uppträdde så enormt knepigt. Mm. Det är ju värsta, värsta stammen på detta, är det inte Varmt Kronos? Eh, jo, massel Hill på Varmt Kronos och det är ju blåblodig häst som börjar fatta vad detta går ut på. Perfekt med spår 5, det här kommer man vara väldigt aktiva från start, det tror jag, att köra framåt. 2,640 är en klar fördel. Nej, första hästen blir Fighting, Fighter Kronos. Sen har jag jagat sju Brettings och eh, den har gjort det bra många gånger, suttit fast någon gång och gjort bra upplopp i skymundan. Nu är jag väl inte få men ni ser ni tyvärr på slutet. Det är biken på igen i alla fall och eh, jag tar med den på grundkapacitet. Och att den, jag tror den passar på 2.640 här så. 5 och sju är mina två streck, men det krävs fler, bland annat 11. Jag börjar med att lyfta eller att klicka i Conrads Åker, för den riker inte på den. Nej. Sen så tycker jag att Cashman JR är given på med tanke på utgångsläget, med tanke på denna visat. Och sen nämnde du, eh, jag har varit inne på 11 Global Sunrise några gånger. Nej, och, golden. golden Sunrise. Golden Sunrise, förlåt. Golden Sunrise några gånger. Och sen, så för er som vill läsa, så finns det ju då Konrad Lugauer har uttalat sig Det finns på travnet.se kan ni läsa själva hur högt och hur optimistisk han är på Golden Sunrise eh, så att, och, och vad han har för tankar kring den här hästen framöver så att bara på att bara på läsa den eh, artikeln med tanke på det och sen addera med det jag hade känslan innan så det växer fram till ett jättetidigt streck för mig här nummer 11 i avslutningen eh, så att jag säger 3 och 11, sen när vi ändå är inne på att gardera lappen och vi plockar mer streck. Jag tänker inte jag heller ryka på nummer 12, Magic In. Eh, det var utgång... nästan favoriten till rätta kriteriet ju, Magic In. Ja, och ja, det, det, den kan, nu kanske det blir att det får ett bättre, alltså mer serverat lopp och får smyga lite och så vidare. Så att aj, Per Nordström håller ju den här. Treåringen också väldigt högt så att jag nämner två från... Ja, bricka 11 och 12 men Cashman ger också, bricka 3 så att eh, de tar jag. Eh, och sen har vi fyllt på, är det någon mer lyxstreck du vill ha med här som Jag är ivrig äh, nu när vi har byggt systemet äh, så här. Du har ju nästan fått be dem. Det, det, det kan väl vara så fall Coleman Evo nummer 8 om vi ska ha ett lyxstreck. Mm, vi tar den också. Eh, och nu Mina damer och herrar tittar vi på systemet. Jag tycker att vi har ju det, alltså tänk nu att vi fäller storfavoriten i den andra avdelningen eh, Nej i den tredje avdelningen, kallblodet ja. där på Bjerke Och sen så går vi slalombanan rätt, hittar någon, avslutar med två skrällar eh, Då har vi byggt ett slagkraftigt system måste jag säga och innan eh, vi ska packa ihop väskorna för den här gången Robert så ska du också dra ett måste -streck. Ja, nöten är ju verkligen att fälla kallblodet i tredje och det hoppas vi. Mm. Eh, måste kommer redan i andra avdelningen, nummer fyra, Karadja. Där har vi den. Och jag lyfter fram i den sista avdelningen Konrad och Golden Sunrise. In och läs på travnet.se vad han tycker och tänker kring den här treåringen så förstår ni själva att eh, den ska inte vara spelad till 7 eh, när eh, Loppet går på onsdag, så alltså eh, skicka med den passningen. Eh, jag sa inte ens vilka vi hade spikat, utan jag säger det nu. Spikarna är alltså i avdelning 4, nummer 2, Ready to run, HC, och i den sjätte avdelningen, 5, There's no limit. Undrar om det här kan bli bra nu, för i det här programmet var vi inte riktigt helt överens heller, om det våra hjärnor kan komplettera varandra passande. Jag tror det, det. Det har varit för mycket vänskap i det här programmet. Ja. Det håller inte. Vi, har, vi vinner inte då. Utan Nej, vi, vi måste, måste hålla oss. Ha, vi krockar. Vi krockar. Du har utmanat mig på en pingismatch här så att jag väntar på att bara ska komma. Aa, man, ja, jag köpte trulsracket nu till pojken han fyllde år, så nu är jag farlig. Mannen med guldbyxorna. Det är ja. du Niklas. Nej, det är truls. <laughs> Puss och kram alla där ute. Ha det bäst och eh, ha det framför allt riktigt gött i vi oss nästa gång. Då är det V75 på Jägersro som ska avhandlas. Så att, eh, Njut fram till det och alla där ute, god spellycka så hörs vi! Tack och hej!